Niklas Nordborg, vi står just nu ute i Roma. Jo. Vad gör vi här? Vi håller på med ett litet projekt. Det är viktigt för oss att vi håller oss i bra fysisk form. Så därför så har vi avsiktligt kört ner min bil i ett dike. Så att den sitter väldigt fast. Och vår uppgift då är att vi ska få upp den här bilen. Helst innan den blir mörkt. Vad var upprinnelsen till att ni körde ner bilen i diket? Vad skulle ni göra egentligen? Ja, vi skulle ta en rätt så en 90-graders kurva på en smal väg. Och jag tänkte att det där fixar jag utan fyrhjulsdrift. Men det var ett stort krondike som sög tag i bilen. Och när vi var i fyrhjulsdriften, det var lite för sent. Och vi är ju passionerade filmarbetare, det vet vi. Jo. Så att, har du något att säga just om produktionsplats Gotlands passion och ihärdighet att hitta rätt locations i det här fallet? Ja, vi korsar öknar, vi trotsar stormväder, vi ger oss ut i de djupaste diken. Vi kan se hur djupt det här diket är, om vi går över på andra sidan. Vi korsar oceaner, atlanter. Här har vi alltså en pinne som vi kan köra ner rätt så djupt. Och allt som famnar i det här diket sugs obenhörligen fast. Ja, det är alltså sådär mycket snö. Ja, ungefär en 60 cm någonting. 60 cm och under det så har vi ett gyttigt vattenhål. Och, men precis här där bilen är så har vi inget gyttigt vattenhål utan där har vi is och kele. Men skam den som ger sig. Vi har en liten plan här. Vi har en sån här till domkraften. Vi har spettat med här som en galning. För att krossa kelen och få fram lite robust, härlig gotländsk mylla under. Så att vi kan få lite grepp. Vi har också använt den här intressanta redskapet som är en iskrapa med skopa på. Så att vi har skopat lite med den. Jag borstade bort lite snö förut. Just nu, omedelbara planen, det är att vi ska göra ett nytt försök här. Och då ska jag använda en hävstång framme för att få ner lite mer tyngd på den här. Och när vi ändå står här så tillåt mig att få presentera Roderick, also known as Big Red, eller Kinkan, som kommer att spela en stor roll i The Rain, som är skurkarna Masips och Karras coola bil. Jag vill bara kommentera. Du sa att vi körde på en väg. Ja. Är det här en väg? Det här är en väg. När vi är in på det, då ska vi bara bygga om lite. Så Karra kommer att stå här. Här kommer han att ha en kanske en eldkastare monterad. Eventuellt, vi får se. Med lite rakettuber som kan skjuta iväg granater. Vi kanske har här, just den där. Vi ska se, vi kanske har en liten sån här tripod med en kulspruta hängande på här bak. Vi får se hur långt vi hinner med och vad ekonomin tillåter. Men vi är fyllda av planer. För det här är min bil. Roderick heter den och den får man göra vad man vill med i princip. Ja, Niklas. Det har hänt någonting. Ja. Jag är här. Roderick står där. Där har vi ett skyttevärn. Som troligen byggdes under andra världskriget. För att skydda sig mot vad man då trodde skulle vara ett ryskt anfall. De skulle komma här över åken här med stridsvagnar och då grävde man sådana här värn. Där låg är det alltså. Maria värn då eller? Ja just det. Så Maria värn låg alltså i det här hålet här och spanade mot fienden. Med sig hade hon ett paket Maria kex och en termos med pucko. De låg och spanade här förgäves. Ryssen kom aldrig den här vägen utan de tog Estland, Lettland och Litauen istället.
Men man befarade länge att de skulle komma, så att tittar man här, man ser Maria Werns bänknotor där nere. Hon höll ut in i det sista på sin post. Mycket tapper kvinna, och idag gör man filmatiseringar av hennes liv som nu visas på TV4 i modern tappning. Men det är alltså byggt på en sann historia om Maria Wern och det här värnet.